skulle vi kunna titta tillbaka på hur det såg ut då? Ja, jag visst. Ja, eller hur? Kommer du ihåg vad vi gjorde? Ja, inte riktigt. Ska jag hjälpa dig? Vi började köra mattesagor då. Just det, mamma snälla, kan du köra en? Ja, ska vi köra mattesaga? Okej, men tillsammans, eller hur? Så. Nu säger vi så här.